Vi får se om Skippy väljer att gå inverted mot MiG-28. Hejsan! Ja, det där med to the moon var verkligen bokstavligen, eller hur? Eller kommer ner någon gång? Jo då! Hela vägen ner. Stora fåglar faller tungt, eller vad säger man? Där var du, ja. Det var en chansning som inte gick hem. Snyggt. Just det, identifierar inte dig som en MiG-28, det är jättekonstigt. Man behöver ha skinnet för att han ska identifiera sig som MiG-28. Alltså det är så? Ja. Annars så säger han att det är en F5, precis som man ska. Jo, jag vet. Fight zone! En luftballett, Skippy. Vad trevligt. Oh ja. Thank you.
Vill du veta en hemlighet, Skippy? Sure. När vi kommer tillräckligt nära marken kommer jag kunna trycka uppåt. Det kommer inte du. Mera. Jävlar, det var nära. Nå. Ingen ammunition kvar, eller? Vad hände, Skippy? Det såg ut som att han försökte flyga på dig. Ja, det... Jag kände någon jag slags... Jag tror jag träffade han. Jag kände någon slags stöt, men jag flyger fortfarande. Ja, så uppe... det gör inte jag. 1-1 säger jag. Ja, alltså om man inte flyger fan. Så är det 1-1. Ja, nej. Han är ganska platt. Jag ser ingen crash point dock. Föll du ner bland höghusen eller vad hände? Nej, jag är bland... längs med vägen ut på kusten. Liten eldslåda. Ah, ja, jag ser den inte i alla fall. Jag är nöjd med utgången där i alla fall. Om inte annat så led jag i maneuverkills. Jag har 2 stycken maneuverkills mot Rabbit redan. Så nu har jag en 3. Jag har inte skjutit ner en enda person hittills. Skippy flög jäkligt bra fram. Fick du slut på skott eller? Ja. Ja, fram till dess så flög ni ju hemskt bra. Ja, att lyckas hänga på en F5 är inte världens enklaste. Framförallt inte då jag faktiskt vet hur man flyger F5. Jag vet knappt hur man flyger den, känner jag. Jag tycker du har klarat det bra hittills. Fight zone!
tycker inte marken börjar komma väldigt nära dig, Skippy? En massa meter kvar. Om du säger det så. Där hade vi det, ja. Ja, bra skjutet. Tack. Jag underskattade F-14 lite. Jag trodde faktiskt att jag skulle kunna kompensera för motorkraften med manöverbarhet, men tydligen inte. Man har stora klaffar på den här jävlen.